No. I lost it. Att ska vara, jag skulle vilja ha lite mer punkteringssäkra, men det är svårt. Det är tunga. Bara mot rött där. Ja. Så ingenting har hänt. Nej, så ser han hade orat lite grann också. Det är inte som du och jag. Nej, precis. Tar vi han sen på rakan bara. Klappar till igen. Och hon då? Med cykelkort. Va? Vill ha vett och ingen hjälm. Henne kör. På och över. Swisha förbi, vilket du får göra här nu.
Nu kör du Horns. Ja, just det. Då skiljs vi här uppe då. Ja, precis. Ja. Lycka till då. Men vi hörs.